Ja, kära vänner. Det är lite fantastiskt, får man säga. Så här, dagen till ära. Och det är inte vilken dag som helst, naturligtvis. Utan det är en riktig piklöven. Liksom. Det är fantastiskt. Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt pågår. Minsann. Det verkar vara som att det rör på sig. Va? Det händer grejer. Rätt mycket. På rätt bred front. Rätt många saker har en gemensam nämnare. En minsta gemensam nämnare. Förkortas MGN. Ja, ja. Mm. Det kan man ju tycka är anmärkningsvärt kanske. Ja. Det handlar om att människor ska förstå. Bara genom sig själv kan man förstå sin omvärld. Det är ju så liksom. Och det ska man nog inte glömma bort. Det ska man nog inte glömma bort i det här läget. Vi skriver den 20 juli 2022. En piglördag. Mitt i veckan. Ja. Då är det dags för ett onsdags. Ja. Vi ska säga tack. Vi börjar med att säga tack för allt ni gör. Det här är ett otroligt stort och omfattande projekt. Och det verkar precis som att vi har tagit höjd. Tillräcklig höjd för att få ut vidden på perspektivet. Så att problemformuleringen blir värd sitt salt. Så att lösningsorienteringen i sin tur kan få bäring på verkligheten. Det är viktigt nu. Det är viktigt nu. Och ni ska ha som sagt tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och de underpoddar som finns i det här. Underverkspoddar kan man nästan säga, va? Som lite mera ingångsmässiga vägar in på det här. Ja, vi tenderar ju att ligga rätt långt fram nu i den här, vad vi ska kalla för analysen av omvärlden, den geopolitiska strategiska analys vi håller på att ägna oss åt. Andra tycker inte det är värt så mycket att ägna sig åt den saken. Tycker det är mer värt att kanske ja, trycka på knappar eller kanske ja, skrika ut med alla invandrare och såna här grejer. Ja, det är som sagt det vad det är. Men vår uppgift är upplysning. Till ledning och vidare upplysning, precis som vanligt. Och det här tar sig rätt, ja, jag ska inte säga komiska, för det är väl kanske snarare tragikomiska uttryck nu. Och vem gör inte det bättre då än, ja, Kajal Marcus själv alltså. Och nu är det ju faktiskt en extrem hetta här i landet. Det är liksom, vi pratar om ja, storleksordningen 19 grader och så. Fast det är i tidningarna så, och i medierna så är det lite mer då, då. Men det är ju lite olika där och kanske på något vis är det ägnat att beskriva vad det här egentligen handlar om. Kanske det är på så vis också att de här opinionsbildningsinsatserna som nu görs ska faktiskt få människor att reagera, reflektera. Mm. Se till att bryta den här tidigvarande reflexiva kontrollen. Det är ju alltså bara genom reflexiv kontroll man kommer åt det här, för det är det som har bedrivits sedan tidigare. Nu gäller det att spela den här reflexiva kontrollen mer skickligt alltså. Och det är sånt man har datorer. Och hur ska en opinionsbildningsinsats, en informationsmässig värdeladdning administreras, i vilken tid, i vilken omfattning och riktning? Alltså. Ja. Så alltså måste man tänka. Lite abstrakt tänkande nästan. Inte kort, rakt och enkelt. Det går inte då. Det blir liksom, då blir man ett offer för den här
om vi ska kalla det för manipulationen, antingen den är godartad eller elakartad. Det måste man också minnas nu. Och Karl Marcus, han slår naturligtvis stort mynt av att det är nästan falskt mynteri i hans fall. Alltså, kvinnor är mer sårbara för högre temperaturer jämfört med män alltså. Och det hävdar nederländska studier då, och kanske säger någonting om de här misogyna nederländarna då, som hittar på såna här grejer då. Och sen sägs det ju ingenting då, och vad, när med HBQT-rörelsen måste ju skrika alltså. Ja, nu finns kanske 4000 olika kön, det bestämmer man ju själv. Eller är det bara byta då kanske när värmen trycker på? Kan det vara så alltså? Eller hur är det där egentligen? Det fanns ju norska också, såg jag, som... Hon riskerade 3 års fängelse för hon sa att män inte kunde bli gravida eller vara lesbiska. Ja. Norge har inte så lätt dem heller. Har de inte. Men de har ju haft en grundlag i ett tag, en minut eller 5 kanske, eller hur det var. Jag har ju aldrig haft något sånt där egentligen. Jag vet inte, det är lite konstigt där alltihopa. Det handlar mycket om det svenska rättssystemet av någon anledning. Det här begreppet abolition verkar vara på tapeten. Det skulle kunna användas i lite sådär i lönndom. I det undanskymda, mörka. Ja, jag vet inte. Ja. Det är ju lite konstigt. Men det kommer säkert fram något om det vad det lider. Det gör nog faktiskt det. Jag tror det verkar långsökt att tro att amerikanska jurister skulle anfäkta den möjligheten i olika sammanhang om de inte kände till den av någon anledning. Det kanske har varit så rent utav att man från, så att säga, amerikansk sida vid andra tillfällen då, tidigare när den djupa staten hade kanske ett något mindre begränsat inflytande. Ägna sig åt olika åtgärder och insatser som kanske, vem vet, kanske krävde någon form av rättsligt stöd då. Framgent. Kan det vara så? Kan det möjligen vara? Vi ska nog inte utesluta den möjligheten faktiskt. Och det svenska rättssystemet är ju mycket utsatt just nu. Som sagt, vi vet ju inte riktigt hur det är med alla och vilka det rör sig om. Av förklarliga skäl så måste det vara. De har inte liksom tid eller möjlighet eller resurser för att hålla de här människorna skyddade i den omfattning som skulle krävas för att man kör det här delvis från insidan även i Sverige. Det går ju inte. Så det måste liksom ske. Det genombrottet kan ske först senare. Och givet då att man i det här då, om vi ska ta en hypotes då, lite mer på orden, så kan vi väl säga så här, den här amerikanska hangarkärran där då, i alla fall Kearsarge då, och med Millie och det här med statsministern och försvarsministern och Hultqvist. Hur var det där egentligen? Vad är det här för någonting? Och varför är det där jävla krångligt med de där bojarna för? Vad är det man har grävt i Katarinaberg? Vad har man hållit på med där egentligen? De där grodmännen som skulle kidnappa Wallenberg när George Bush flög förbi och skulle hälsa på en lunch. Man hade vägarna förbi. Man skulle föra dit den i... Ja, det var grodmän. Skulle han hålla andan då hela tiden? Eller hur hade de tänkt sig det där? Egentligen. Utpressning också. Jaha. Ja, men det var ju kanske en bra grej. Eller kanske inte så jävla bra grej. Vad var det där egentligen alltihopa för någonting? Vad var det där egentligen? Det kan man verkligen fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Ja. Ja, vem som bestämmer, ja. Så kan man ju säga. Man kan ju faktiskt ta sig lite för pannan emellan varven. Det kan man ju faktiskt göra. Och
i det italienska fallet finns det ju så att säga goda skäl till att ta sig rätt ordentligt för pannan numera. Med den ordning som råder där så får en polsk riksdag att framstå som ett gäng med korgossar helt enkelt. Det verkar rörigt på något vis. Alltså, vad sa han Carl Gerd? Han sa att i Vesuvio finns så mycket sunt, det kan väl inte bara vara slump. Jag tror det var så han sa. Och vad menar han då med det? Var det någon form av korruption som fanns där nere i jorden på något vis? Eller? Rom, var det känt för någon speciell särskild korruption? Hur var det med den här Caligula egentligen? Han var dum i huvudet liksom. Så han gjorde bordell av senatorernas fruar. Orger och grejer där. Och det för sig gick ändå, alltså kan man väl lägga till då för säkerhets skull. Men nu kunde man lika bara köra uppe tyckte han då. Ja, ville han göra ett exempel måhända? Han gjorde visst sin häst också. Incitatus. Till förtroendeval då. Mm. Ja, jag vet inte. Medlem av Roms senat tror han var. Den här hästen. Ja, konstigt. Verkar som precis som man tänkte, liksom man tänkte till den här det där, men då blev man ju galen naturligtvis. Skulle det kunna vara så att det fanns liksom en dold? Nej, jag vet inte, kanske det. Ja. Och vi var det där med Mehmet den andra och Konstantinopel och allt det här. Konstantin, jag gör med honom, ja, kristendomen och Athanasius. Synoden i Nicea 325 efter Kristus. Ja. Han var misogyn i alla fall och grävde ner evangelier. Hej vad det gick. Det var väl ingen snack alltså. Ja. När det gäller Italien då som är på tapeten eftersom Mario Draghi har en massa hyss för sig då. Han ställer krav för att leda regeringen nu och en sak som man som svensk i det här läget, i den här tiden faktiskt kan lägga på minnet, det är ju det här företaget Leonardo då. Som var inblandad i det här med Dominion-maskinerna. Det var de ju, ja. Och sen var det ju något snack om att man kunde ju mäta då hur den här trafiken hade gått och gått till från Stuttgart till gamla IG Farbens huvudstad, höll jag på att säga. Men, ja, och sen hade det gått till Italien då. Och då var det här Leonardo-företaget inblandat i det här alltså. Ja, höll på något med satelliter och såna här grejer. Men till saken ska man väl säga då att det här Leonardo-företaget samarbetar alltså med telefonbolaget Ericsson alltså. Och det pågår än idag det samarbetet. Till exempel om 5G-systemen i Italien. Det är Ericssons kärnteknologi som gäller här alltså. Och hur blir det då enligt de här exekutivorderna som Donald Trump skrev i maj 2018? Hur blir det med dem då? Hur är det med de entiteter som medverkar till brott mot den amerikanska konstitutionen som den amerikanska militären är satt att skydda tillsammans med befolkningen. Ja, det ser ju inte så bra ut, det kan man ju säga i alla fall. Det ser ju rätt så påtagligt jävla dåligt ut alltså. Kanske amerikanerna helt har missat de här detaljerna, det vet man ju inte. Nej, vet man inte. Hur går det för underlivsporslinet? Går det bra? Det gör väl inte det. Jag tror det går dåligt, ja. Ja, sådär. Och, ja, det verkar svårt det här alltså med Vesuvio och sumpen. Alltså, och, hur var de egentligen med tiderna där? När firar man det här 100-årsjubileumet liksom? Ja, och den italienska presidenten fick åka till Sverige då och fira. Men, och kungahuset var i inblandat i det här. Fast de sa att då gällde det från 2018 på hovets hemsida. Då var det 2018. Men så var det inte på Ericssons sida. Det ville man inte kännas vidrigt. Man suddar lite där. Alltså.
Mm. Ja, för då innebar ju det, för att 22 så tillsattes alltså så Benito Mussolini av den här Volpi di Mussurata. Mm. Det ligger i Libyen förresten. Hände något med Gaddafi? Ja? Jaha, det hände något med Gaddafi där. Ja, skrek hunden här nu. Mm. Jag skulle komma ihåg att nämna det. Ja, den enda vägen framåt är att bygga upp en ny koalitionspakt, då säger Mario Draghi i sitt eldiga tal alltså. Ja, är ni redo att bygga upp en ny pakt? Ni behöver inte ge svaret till mig. Ni måste ge svaret till det italienska folket alltså. Och han sa sig vara rörd över det här stöd han under den senaste tiden fått från vanliga italienare och specifikt borgmästare och sjukvårdsanställda, som han kallade pandemins hjältar. Samtidigt ställer Draghi krav på parlamentet och vill ha ett brett stöd för att kunna leda regeringen och genomföra de reformer som är nödvändiga, bland annat för att ta del av EUs pandemistöd alltså. Draghis tal möttes av varma applåder i senaten, förutom från femstjärnerörelsen som ingår i den nuvarande regeringen och vars ledamöter satt orörliga. Det här är alltså bara en vanlig typisk italiensk kris, anser man då. Under dem ska det avgöras om Draghi har tillräckligt stöd för att fortsätta som regeringschef. Enligt planerna kommer det bli en ny förtroenderöstning i senaten klockan 19 på onsdagskvällen alltså. Ja, de firar piglördag då. Draghi klarade en förtroendeomröstning förra veckan, men valde ändå att försöka avgå då. Men Sergio Mattarella, alltså presidenten, avslog hans avskedsansökan och bad honom ompröva beslutet alltså. Och det här är en vanlig, typisk italiensk politisk kris. Alltså alla premisser kan ändras från ena sekunden till den andra, säger Giovanni Orsina på Louis School of Government till nyhetsbyrån AFP alltså. Och många italienare, ja, vad ska vi säga, hoppas då på Draghi, påstår man i Göteborgsposten då. Och som har varit ordförande för Europeiska centralbanken, han är alltså, ja, vad man kan kalla en rätt så patologiskt skadad djupa staten figur alltså. Och att han nu skulle göra någonting utan stackel åtdraget ordentligt, det kan vi betrakta som fullkomligt jävla osannolikt alltså. Det, så är det inte alltså. Han har inte spelat teater längs hela resans gång. Det är alldeles, alldeles klart då i det här. 2000 borgmästare har i alla fall skrivit på den här petitionen där de ber honom att sitta kvar på sin post och styra landet genom inflationen. Och redan där vet vi då liksom vad då för jävla... Ja, det är en sån enorm penningmängdsökning alltså. I det här. Mm. Ja. Då vet vi ju det. En namninsamling som startades av tidigare premiärminister Matteo Renzi har samlat in över 90 000 namn alltså. Ja, det går till sig skulle man kunna säga. Och när det gäller då den, om vi ska kalla det för svenska rötssystemet då, så är det ju total överraskning alltså att det här med advokaterna ligger lite pyngligt till i dagens juridik. Replik alltså från en advokat till en annan då, alltså såta bröder. Ja, mm. Advokatkåren befinner sig sannolikt i sin djupaste förtroendekrisen på många år i dagens juridik idag. Och det får man ju säga är i alla fall må vara ett falskt uttryck för självrannsakan då. Men det ska vi ju säga samtidigt. Det måste finnas några stycken som är beredd att stå upp för vad som är rätt nu. Alltså annars hade man inte kunnat köra som man gör nu. Man hade liksom inte satt igång det här då förloppet i Sverige. Och sen när man ställs inför fullbordat faktum att det finns inte en enda jävla jurist värd sitt salt alltså. Då är det ju som det är liksom. Men här, och den här gode juristen då i den här repliken, han har då liksom i alla fall den goda smaken att säga någonting i stil med att man kanske inte främst ska uppmuntra människor till att bli advokater för att motsvara ungefär av så att säga ekonomiska skäl. Och det kan ju vara högst rimligt att man inte gör det, för då, det blir ju lite tokigt det här om man inte har något patos i botten. Det får man ju säga. Då kommer korruptionen. Det är bara så. Så kommer de här avarterna. Och man kan väl säga sen när det gäller den här abolitionsfrågan, så finns det väl en anledning till att advokatkåren har liksom inte
Hur kan det ens med någon form av yrkesstolthet för det där jävla yrket? Men hur kan den ens existera? Alltså? Är det jobbigt att skriva? Vad är det för någonting? Och som sagt, det här med vad är Sverige för något egentligen? Är det en monarki? Jaha. Ja, det är ingen republik, det har vi märkt i alla fall. Men det här med demokrati alltså. Men nu säger man i USA att USA är ingen demokrati. Det är en republik. Och tänker man efter att till och med Iran är en republik. Ja, Irak. Ja. Men det är konstigt det där alltså. De här konstiga, urmodiga grejerna, det finns bara här i Skandinavien i princip. Ja. Ja, då gills ju liksom inte Saudi på det viset eftersom det är skapat av de krafter som kommer från de här platserna med de här monarkierna och inklusive Storbritannien då naturligtvis. Men det där får man också se det lite för vad det är alltså. Det får man ändå göra alltså. Det har ju varit en lagstiftning genom svunna tider alltså och sen så har det byggts på. Så är det ju. Och det är ju ingen som på allvar tror att brittiska kungahuset rår på underrättelsetjänstkollektivet. Jag tror att den här prins han Epst. Jag tror han är ett exempel på det. De verkar inte skydda det. Det verkar de inte vara. Det verkar de inte vara. Det är ju ingen snack om att det kan ju ha varit så att det där var en sån verksamhet som bedrevs av underrättelsetjänsterna. Kan ju ha varit. Det här med pedoprylen alltså. Jag tror jag har sagt det någon gång också. Det här, hur fan accepterar den djupa staten verkligen sån här konkurrensutsättning på utpressningsmarknaden? Nej. Det gör de inte. Det gör de inte. Ja. Och man kan väl säga så här, det här med svenska advokater som vi har sagt kommer ligga fram i täten på det här lämmeltåget som så att säga kommer att visa svårigheter att visa sig bland folk i allmänhet vad det lider. Mm. De flesta människor har ju så att säga inte använt systemet som ett verktyg för att de har ju i princip tänkt på sin egen överlevnad, de flesta av våra. Och en del har tänkt lite mer på sin egen överlevnad skulle man kunna säga då. I alla fall ur det materiella perspektivet. Sen kan det väl vara hur själsligt dött som helst. Naturligtvis som en konsekvens av det här då. Och man kan ju också konstatera då att övriga alternativrörelsens förståelse för de här rätt så fundamentala sakerna, det verkar ju vara, ja jag vet inte. Man får väl trycka på en knapp och se vad som händer då, inte vet jag om att det vet om någonting. För annars så kanske man ska ge fan i att trycka på knappar som man inte vet vad de leder till för konsekvenser om man trycker på dem. Det kan vara jävligt dumt faktiskt. Det tror jag är viktigt att komma ihåg. Jag tror till och med att det är viktigt att poängtera nu i det här läget att det kommer ju utkristallisera sig nu. Vem som gör vad av vilken anledning. Och det finns liksom inte, behöver man inte diskutera så mycket då i det här. För det kommer ändå att visa sig. Vi har sagt vad vi har sagt. Vi har gjort vad vi har gjort i det här. Och det kommer vi få stå för. Sen är det inte mer med det. Och som sagt, man måste ta det i delar också. Så är det. Det går inte på en gång. Och man är inte i mål eller? Det går ju inte en dag utan att man hittar något nytt som var fan också. Tar det aldrig slut liksom. Och vi har ju ändå kommit så långt att vi har klart för oss ungefär vad är kärnan för någonting och vad beror det på? Det moderna kriget ser ut som det gör. Framväxten av de här strukturerna, organisationerna, intressena. Under förra århundradet. Ja, den ser ut som den gör. Alltså, det ser ut som den gör. Vi kan identifiera individerna. Vi kan identifiera företagen. Vi kan identifiera de personer som finns inblandade i det här hela tiden. Och på så vis kan vi göra ett mönster. Mm. Det här
Åsa-Nisse-tricket eller Sjökvist-tricket ska vi kanske snarare säga. Det är så där. Alltså, vi ser att det är samma person även om man sätter på sig en annan keps. Vi är inte riktigt så dumma eller blinda längre. Nej, det är vi inte. Ja, ja. Det är naturligtvis speciellt. Och ja, vi har ju konstaterat det här med drivmedelspriserna nu. Och nu går bensinpriset under 21 kronor per liter. Och man kan ju säga att det här är ju någonstans lite, ja, signifikativt alltså. Det kanske går ner till 17. Och så fattar de det här. De kanske fattar på 17 från andra hållet då. Vad var det med Joe Biden då? Ena dagen så kunde han inte påverka drivmedelspriserna i USA. Och igår så sa han att han har sänkt drivmedelspriserna. Det här med, de här drivmedelspriserna alltså. Det verkar ju vara helt otroligt alltså. Det är konstigt. Och sett till råoljepriser så är det ju närmast fantastiskt hur, det kan bli, hur utvecklingen kan se ut som den gör. Det måste vara något annat. Det är lite som elpriserna faktiskt. Det verkar som energi överhuvudtaget. Det verkar vara någon form av regulator man använder. Man har liksom styrspakar till den där. Så man kan prisbilda eller använda prisbildningsmekanismer som hävstång för att driva olika politiska riktningar i det här. Ja. Mm. I Saudiarabien kostar då ja, drivmedel, diesel då, ungefär då 2 amerikanska dollar då för en gallon och det är 3,78 liter alltså. Det är ungefär 20 spänn för 4 liter kan vi säga, som 5 liter då kan vi väl säga. Ja, det gjorde den USA också förut. Det har hänt någonting där. Det är inte visserligen lika jävligt som i Sverige, men är det verkligen så här? Är det en miljöfråga här verkligen? En klimatfråga? Ja, jag vet ju inte alltså. Det är ju speciellt alltså det här. När vi föreslog då tidigare idag så föreslog vi faktiskt att man kanske lockar från andra håll och säger att ja, men 8 spänn då. Om det blir, om ni, ja, om ni lovar att läsa på och sätta er in i omvärlden och allt det här så ska vi försöka ordna 8 spänn liksom. Men det är klart. Ja. Då tar de det lugnt och säger nej, de får nog driva 8 ändå alltså det. Ja, så. Ja, så det är nog ingen idé så där. Men hur som helst så går det ner nu för det här inte ska bli helt osannolikt i Sverige då. Och ja, det är ju lite som det är naturligtvis. Och då får vi vara glada och nöjda då naturligtvis också. Ja. Och i Dagens Nyheter skriver Nathan Schachar om kriget i Ukraina som har skapat nya vinnare och förlorare i Mellanöstern. Och det här är en lirare då, eller en journalist eller vad vi ska uttrycka att det är för någonting. En opinionsbildare i alla fall. Som inte sällan, så att säga, löper linan fullt ut när det kommer till att gynna Israel. Och Israel sitter ju lite pyngligt till i de här sammanhangen, vilket då den här Nathan Schachar har faktiskt börjat inse, verkar det som. Sällan har ett krig på ett ställe tumlat om begreppen och vardagen för så många icke-krigförande länder långt därifrån. Sverige är förstås ett extrema exempel på konfliktens fjärrverken. Och det undrar man, jag undrar varför han säger så. Men i Mellanöstern har de centrala aktörerna fått nya kort att spela. Turkiet, Iran och Saudiarabien har alla gynnats av de nya tiderna. Dels därför att deras strategiska läge mellan väst och öst gjort dem till attraktiva partners både för väst och Ryssland. Dels därför att omvärldens kritik mot deras förtryck av oliktänkande så gott som upphört alltså. Ja, vem är det som har skapat det här förtrycket? Är det så att kanske den djupa statens inflytande i Ryssland har minskat? Om inte helt så i alla fall högst påtagligt. Kan det möjligen gäller i Saudi också när MBS verkar helt på gröten på att låsa in folk. Vilket folk är han låser in egentligen? När han inte då springer runt och mördar Khashoggi så här. Sådär. Ja. Det verkar sluta och lösa upp sig på så vis ändå att ja, är de lite kompisar de här kanske? Då?
Ja. Nu har de varit på möte också. Det verkar ju som att de kommer ju rätt bra över den. Ganska gemytlig stämning vad man kan se. Det är dömet från filmerna när det gäller det där. Jag vet inte. Kanske det... Ja. Det här är sinnebilden för den här förändringen var förstås den amerikanska presidenten Joe Bidens möte i förra veckan med den saudiska härskaren Mohammed bin Salman, alltså som USA fram till krigsutbrottet bojkottade då alltså. Ja, det där är ju konstigt. Alltså han sekulariserar hej vad det går alltså. Det är också konstigt. Mm. Han kanske inte har fått för sig att religion är ett styrverktyg kanske. Ja, och massan istället för att vara en enskild företeelse som inte borde få användas i sådana sammanhang. Det är ju rena uppviklingen i så fall. Mm. Och lagstiftningen är väl inte heller så att man på så många platser i alla fall att man ja då ger sig på kollektiv på det viset. Jo, här har vi det förresten. Man får inte ha sådana där organisationer. Och sen är det någon som bedömer då vad det där är för organisationer. Då då blir man då kallad för ja, bolsjevik eller högerextrem eller kommunist eller libertarian eller vad det nu kan vara. Och en del grövre epitet också naturligtvis. Så blir det ju. Mm. Det verkar högst godtyckligt. Det finns det någon speciell sån här definitionsorganisation i de här sammanhangen? Ja, det gör det. Det är Pol och Lehmann, ja. Jaha. Mm. Polleman. Ja. Mm. En riktig jävla kentaur, alltså. Ja. Sagoväsen. Mm. Det där är ju konstigt, alltså, att de har fått hålla på. Men så har de ju fått lite bidrag också från olika håll. Ja, det var ju det där. Ja. De verkar få en del varmfisk snart. Ja, så. Brännheta laxar det där. Skulle inte tagit emot dem. Nej. Det var dumt gjort, det var dumt gjort. Ja. Och tillbaka till Nathan Shachar, så förlorar ni denna nya Mellanöstern giv är framförallt Israel då. Och vi har väl på något vis anfört då att det kommer bli lite annorlunda för Israel vad det lider här alltså. Det är i sin nuvarande form och tappning. Det är alldeles, alldeles helt säkert. Och nu har då Nathan Shachar kommit fram till samma eminenta slutsats. Precis som juristerna själva börjar komma fram till att de sitter lite pyngligt till va. Och det som jag säger då tidigare här. Alltså, det fanns snarast häpnadsväckande. Att man inte från annat håll har tagit upp det här. Att inte... De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, inte, att de inte tar upp det, det kan man ju se som att det är ett tjänsteåliggande. Alltså. Så det är, de är ju till för att inte ta upp det där. Ja. Men de här andra nu då som ska föreställa någon form av alternativ upplysningsrörelse eller vad det nu är för någonting man ska kalla det där för. Ja. Vad har de för förklaring till att de inte tar upp det där? De ligger liksom efter gammelmedia. Är inte det lite konstigt? Och där kan man faktiskt sortera in dagens juridik. För dagens juridik är trots allt, man får se dem som vederhäftiga när det kommer till det svenska juridiska systemet. Alltså det svenska rättssystemet. Och det tror det var en fråga som kanske, ja, inte bara råder delade meningar om. Alltså jag skulle vilja säga att det råder rent av motsatta meningar om. Huruvida det där är någonting allmännyttigt eller inte helt enkelt. Ja, men det kan vi ju tjattra oss blå. Det visar sig i alla fall. Ja, och herr president, utan ett konkret väpnat hot kommer Iran inte att förhandla seriöst. Sa premiärministern Yair Lapid inför en församlad press till sin gäst då. Men i Jerusalem förstår man att USA har helt andra preferenser. Dels att återupprätta atomavtalet mellan Iran och stormakterna, det som Donald Trump drog sig ur 2018, dels att inte skapa nya krishärdar till oljefält och oljetransportleder. Och
Kriget i Ukraina betyder att USA flyttar ner Irans atomprogram i prioritetsordningen. Alltså. Och alltså i flera pinnhål på listan då över trängande ärenden. I Israel förstår experterna att Iran redan nått dit det strävat, vilket inte är till en atombomb utan till ett läge där alla komponenterna är klara att sättas ihop. Det anrikade uranet, missilen och tändanordningen som ska utlösa fissionen. Och det här sista alltså, det anrikade, det sitter alltså ett kolon där alltså. Klara att sättas ihop och sen kolon. Det anrikade uranet, missilen och den tändanordning som ska utlösa fissionen. Det där är en mycket märklig mening. Alltså det anrikade uranet i plutonium till exempel. Då. Ja, och uran-235 eller sådär kanske eller något så. Och missilen, det är bäraren alltså som ska konka fram den här laddningen då. Och sen är det en tändanordning till det här då. En mekanism. Nej, det var väl Lise Meitners den här ja, brorsonen eller systersonen som uppfann den. Var det inte så? Ja, det var det ju. Mm. Hon som satt i Ljungaverk där. Ja, ja, ja. Som ska utlösa fission. Alltså fission. Det är ju liksom... Så. Men nu är det ju så att det har ju bara smälts två stycken sådana fissionsbomber. Hiroshima och Nagasaki. De andra som har smält har varit fusionsbomber. Drivladdningen har varit fission. Men sen har det varit fusion. Vätebomben är en fusionsbomb. Varför skriver Nathan Schacher det här? Varför skriver han så här för? Det kan man fråga sig. Det är ju inte exakt en sån liten detalj. Det är ju så att alltså det kommer nu efteråt och så här att inför och att det är viktigt, alltså det är en jätteviktig fråga. Alltså. Och då säger man så här alltså, inför valet i november vill ingen av kandidaterna medge att loppet i princip är kört och att Iran trots allt har nått sitt mål. Den iranska ledningen inser att en färdig bomb skulle ådra landet svåra sanktioner. Dess mål är istället att bli en tröskelmakt där en bomb kan sättas ihop med mycket kort varsel. I Israel är ledande politiker ovilliga att tala om detta. Iran och dess atomprogram är ett av huvudnumren i varje israelisk valkampanj. Alltså, där är ju det här med argumenten med fissionen då. Kontra fusionen. Vilken är vad här nu i det här och varför? Och fusionen alltså. Den skapar ingen radioaktivitet alltså. Det är ju vätekärnor som slås ihop. Det är inget... Mm. Det är ju liksom som det är. Mm. Det där med fusionsbomber, det är ju lite urmodigt skulle man kunna säga. Ja. Och kunde man dra igång de här utan den här drivladdningen då i form av fusion, då skulle det vara helt fritt från radioaktivitet i princip. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Ja, Iran har trots allt alltså nått sitt mål alltså. Och det här är ju, ja, Israel är ledande politiker ovilliga att tala om det här. Alltså, kan det vara, vad kan det bero på, tro? Ja. Iran och dess atomprogram är ett av huvudnumren i varje israelisk valkampanj. Alltså. Ja, den nationalistläget Benjamin Netanyahu och hans liberala motståndare tävlar om att utföra varningar och hotelser mot Iran. Alltså. Ja. Inför valet i november ville ingen av kandidaterna medge att loppet i princip kört redan och Iran trots allt har nått sina mål. Mm. Ja, lite kvar är det ju ändå. Alltså. Vad sa de? Vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människan förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Ja, så länge de inte börjar slänga ja, så att säga, uranbomber på varann. Men det är ju liksom en alltså enormt mycket lägre effekt på dem. Så det verkar ju helt meningslöst. Mm. Eller går det är någon form av ja, någon form av kemisk strålningskrigföring då man ska ödelägga mark alltså. Mm.
det vill ju till att man ska inte köpa något från den där regionen man har radioaktiviserat då. Men tänk om det är så där med den här radioaktiviteten, att den är kanske lite så där vidlyftigt beskriven, skulle man kunna säga, med avseende på ett syfte att kanske framkalla rädsla. Jag vet ju inte om det är någon som har tänkt så, alltså, men jag har tänkt tanken själv, alltså, som då konspirationismens härförare och grand old man i det här landet. Ja. Man kan ju säga att det är inte så svårt att bli grand old man utan att vara särskilt gammal. Alltså, antalet som har tänkt till är ju rätt begränsat då, eller var rätt begränsat. Det är ju liksom inte mer än så. Ja, att hålla på länge, ja, det är klart. Om ingen har hållit på alls, så det blir vad det blir det också, naturligtvis. Jaha, kriget i Ukraina är slitsamt för Israels ledning också på andra vis. USA är missnöjt med att Israel liksom Turkiet vägrat att ansluta sig till sanktionerna mot Ryssland. Och dessutom hittills vägrat att dela med sig av sin teknologi för att freda Ukrainas civila från ryska bombardemang. Ja. Klyftan växer mellan politikerna som värnar om relationerna till Ryssland och allmänheten. Som överlag tar Ukrainas parti. Alltså han beskriver situationen inuti Israel här alltså. Det är ju som det, kan man ju säga. Som sagt, Sverige är förstås det extrema exemplet på konfliktens fjärrverkan. Det måste väl ändå bero på att Sverige har fingrarna i på något vis. Alltså här fanns det inga kopplingar till Sverige i övrigt sådär i något som helst sammanhang. Då verkar det ju jättekonstigt. Varför är det mest extrema? Eller det extrema exemplet på konfliktens fjärrverkan? Hur kommer det här sig egentligen? Det kan man verkligen undra, faktiskt. Jaha, Syrien bryter de diplomatiska banden med Ukraina. Och det är ju naturligtvis oerhört förvånande att Bashar al-Assad väljer sida med Ryssland. Sverige har ju, som alla vet då, valt den andra sidan, alltså IS och moderata terrorister och moderata rebeller och moderata jihadister. Och sådär. Som vi har utbildat i Sverige, har utbildat i olika sammanhang där. Det är ju lite speciellt. Och nu enas de här upp då, de här ondsinta diktatorer. Och Bashar al-Assad, han måste ju naturligtvis hamna inför alla möjliga. Tänk att varken kineser, ryssar eller saudier eller någon annan anser att han har bombat sin egen befolkning med kemiska stridsmedel. Och de som anser det, det är ju inga, de här experterna i de här sammanhangen. Hur går det förresten med det här med Novichoket och analysen och Umeå universitet och så? Går det bra eller? Nej, det gör inte det. Nej, inte det heller. Det kommer säkert. Det går till sig. Enligt en talesperson är beslutet ett svar på Ukrainas besked och gör detsamma. Alltså, ja, det ukrainska beslutet fattades efter att Syrien erkänt de ryskstödda utbrytarregionerna Donetsk och Luhansk i östra Ukraina. Syrien är ett av få länder som fortsatt har starka diplomatiska band till Ryssland. Ja, det verkar ju inte riktigt så ändå. Det verkar ju finnas en hel del. Och de är inte så små heller. Kina verkar vara ett sånt land. Va? Indien verkar vara ett annat. Syrien, Iran och så vidare här. Saudiarabien. Det är något konstigt med det där. Alltså att det är ju inte svenskt. Alltså, och då är det obetydligt. Alltså. Ja, jag vet inte hur man ska se på det där. Det är konstigt som fan. Alltså. Få länder, ja. Det kan man ju diskutera då kanske i de där sammanhangen. Små länder kanske man skulle dragit till med på en gång. Så hade man gjort sig själv en tjänst kanske. Och MSB ser allvarligt ut på det inträffade, ja. Och det är naturligtvis oerhört, ja, vad ska vi säga, förklenande då.
Vi kan konstatera i alla fall så här nu då, att det kommer folkbildningsinsatser från andra och nya avsändare med tiden. I anledning av då att myndigheter med samhällsskydd och beredskap för en dialog med Sveriges Radio efter DNs avslöjande om säkerhetsbrister. Alltså man har använt då molnet. Mm. Det flyger omkring där uppe. Det är inte någon jävla servrar som står någonstans alltså, utan det är molnet. Mm. Det flyger liksom i luften. Det är inte servrar som står på en plats där som och lagrar data om det ena och det andra sätt. Som till, kanske till exempel då, inte vet jag, FRA-lagen skulle kunna godkänna eller något. Alltså. Det vet man ju inte. Ja, men det man vet är ju det här med Amazon Web Services. Och jag tror vi har skrivit det. Om ni googlar Amazon eller söker på Amazon Web Services på bloggen så ser ni ungefär 1 miljon artiklar, men många, många artiklar om det här. Och det är så här att det som är så mycket annat i de här sammanhangen, så är Amazon Web Services Ericsson, eller Ericsson är Amazon Web Services. Så är det. Det framgår även på Amazons sida att kärnteknologin är vad den är och så vidare, och så vidare, och så vidare det här. Och varumärket Amazon är vad det är i det här också, naturligtvis. Jaha, och MSB ser alltså allvarligt på det inträffade. Och till DN säger IT-säkerhetsexperten Robert Malmgren att uppgifterna som laddas upp på molntjänsten skulle kunna användas för att skicka ut falska VMA. Viktigt meddelande till allmänheten, VMA-meddelande. På tisdagen kunde Dagens Nyheter avslöja att externa konsulter utan säkerhetsprövning fick uppdraget att utforma Sveriges Radios digitala VMA-funktion. Arbetet med detaljerad information om systemet laddades upp på en utländsk molntjänst alltså. Ja, det kan ju vara så att det är en sån adress, men var det sänt av vägen, det är ju kanske en annan. Det kan ju vara svårt i andra länder att lagra det här på något bra sätt också. Mm. Ja, det digitala VMA-systemet vidareförmedlar viktiga meddelanden till allmänheten som Sveriges Radios sändningsledning formulerar i ett trepartssamtal. Och de andra två parterna är SOS Alarm och den aktör som har begärt ett VMA, till exempel räddningstjänsten. De samhällsaktörer som har valt att ta emot digitala VMA via Sveriges Radio, så kallade öppna API, får meddelandet automatiskt vidareförmedlat till sig. Det här ska inte blandas ihop med att sändningsledningen läser upp ett VMA i FM-radio och via Ekot publicerar meddelandet på Sveriges Radios sajt och mobila. MSB är den myndighet som ansvarar för VMA-systemet och utvecklingen av det. Myndigheten reagerar på uppgifterna i DNs granskning. MSB ser alltså allvarligt på det inträffande och kommer följa upp och föra dialog med Sveriges Radio om det här åtgärdas, så inte falska VMA-meddelanden kan förmedlas i framtiden, skriver presstjänsten i ett uttalande och bekräftar att man tagit kontakt med Sveriges Radio. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, ny socialdemokratisk förmåga, skriver i en kommentar att regeringen alltid ser allvarligt på eventuella säkerhetsrisker inom det viktiga VMA-systemet. Gustafsdotter utgår ifrån att Sveriges Radio, om det behövs, vidtar åtgärder för att avhjälpa eventuella brister i sitt säkerhetsarbete. IT-experten Robert Malmgren har via Dagens Nyheter fått en muntlig beskrivning av innehållet i dokumentationen och även kunnat ställa följdfrågor. Han anser att Sveriges Radio har utsatt VMA-funktionen för stora risker genom att ladda upp drift- och systemdokumentationen för digitalt VMA i en utländsk molntjänst. Det innebär att den kan hamna i fel händer då, enligt värde Robert Malmgren då. Dokumentationen som Dagens Nyheter har sett innehåller bland annat detaljerade uppgifter om systemets uppbyggnad, kodbaser, databaser, IP-nummer och gränssnitt. Malmgren bedömer att en illasinnad aktör som kommit åt drift- och systemdokumentationen på egen hand kan efterapa delar av systemet, skicka ut ett digitalt VMA med desinformation och därmed runda sändningsledningen. Det här är ytterst allvarligt i tider som dessa, säger han alltså. Och vi får liksom lite sjögång här, känner vi nästan. Det är böljegång i inte bara lördags, piglördagsbysterna här va, utan det är lite nästan så hela marken gungar under fötterna på svensken nu. Vad är det här för någonting? Är det den där jävla badankan som är i farten? Mm. Det kan man säga. På Stockholm Water Festival hade de så här små anker förresten, som också simmar förbi där nästan. Mm. Ja. Ja, det är så. Jaha, i och med Sveriges Radios beredskapsuppdrag är public servicebolaget också en del av den skyddade kommunikationsverktyget Rakel.
Och det är bland annat via Rakel som Sveriges Radio ges möjlighet att förmedla digitalt VMA till viktiga samhällsaktörer. En illasinnad aktör kan vid ett intrång i systemet enligt Robert Malmgren skicka digitala VMA via Rakel. Då går de till samhällsaktörer som valt att få det här alltså. Ja, som till exempel Försvarsmakten, regeringen med Sveriges Radio som avsändare. Om någon med den här dokumentationen och detaljkunskapen kan bryta sig in i det här systemet, så finns det ingenting som säger att man inte kan skicka felaktiga och falska digitala VMA, säger Robert Malmgren. Mm. Ja. I dokumentationen finns även tekniska detaljer som API-nycklar och adresser till en extern SMS-sändningstjänst alltså. Med denna kunskap kan man skicka SMS i Sveriges Radios namn utan att den manuella VMA-processen på Sveriges Radio någonsin blir inblandad, säger Robert Malmgren. Ja, och så har man en expert då som har på ja, Sveriges Radio, alltså en Ann-Sofie Eriksson, chef för teknikenheten. Hon förklarar då så mycket hon kan då i de här sammanhanget. Och ja, det där är ju märkligt speciellt alltså. Hur är det egentligen? Vem bestämmer här i det här landet just nu? Vet vi det? Vet vi det säkert? För om det är så att det inte är de som utgör sig för att bestämma, så kanske det är så att de måste spela med. Alltså det är det. De måste spela upp en optik som skapar en bild som innebär att människor förstår sin omgivning, sin verklighet i en större utsträckning än vad som tidigare varit fallet, genom att de blir tvungna att revidera sina känslogrundande värderingar. Så alltså. De konstaterar att nej, men de verkar ljuga, för de sa ju så här. Jaha, har de tagit muter där också? Jaha, då kanske det inte var för min skull de gjorde det där då. Kanske var för någon annans skull. Deras egen kanske, eller sin egen. Sin egen enskilda nytta. Sin vinstmaximering. Och det kan det vara så att det, för om man är lite sådär lite vaken, nej, men hur man inte var alltså, men man tänker efter vaken, som sagt, man vaknar aldrig till fullo, man kommer aldrig uppleva hela verkligheten, man upplever sin lilla del av verkligheten som är möjlig att uppleva, och i den utsträckningen kan ju faktiskt vidga sig. Det är ju själva poängen med det här, det är ju själva vidgningen som är resan, som är målet med livet i det här. Vi kan kämpa hur mycket vi vill för att bli Gud. Allt. Veta allt. Ja. Det kommer inte att hända. Vi måste acceptera att resan är målet. Kan man inte bli lycklig nu, då kan man aldrig bli lycklig. Det ska man tänka på. Ja, det där kan ju bli lite spännande, och som sagt, om man har planerat det här. Om man har planerat det här. Man kan säga så här. Det finns väl ingen risk ändå att man försöker ge sig på att motverka den djupa staten utan en planering. Så måste man väl säga. Det måste ju alla kunna vara med på. Och den planeringen ska väl helst innehålla då några förutsättningar. Eller vara grundad på några förutsättningar. Och det innebär att det måste ju liksom ha börjat någon gång i det här. Och om de här strukturerna har funnits då sen, ja, vad ska vi säga, Caligulas dagar? Nej, vi kan dra det mycket längre också. Ja, det där är mycket speciellt. Gamle Hugo är förvånad över att han är från Sydamerika. Han, ja, tycker det är konstigt att svenskarna inte undrar varför det inte finns någon, så att säga, antik historia. Varför fan inte det för? Fanns det inga människor här? Var är det någonstans? Var tog den vägen egentligen? Ja, passar den inte in? Är det det? Ja. Vad säger Dick Harrison om det där? Vad säger han om? Ja, Atlantis. Vad säger han om Dogland? Vad är det här för något egentligen?
Jag har varit och fingrat lite på manöverspakarna till historieberättandet. Ja, kan man säga. Det kan man verkligen säga. Ja, och de här lagarna kring det här, det är mycket speciellt alltså. Och om vi nu leker med tanken då på att man har då gjort en ändring i en del i den här säkerhetslagstiftningen då, där man skriver då i 9 § där och som sagt, men den ska inte börja gälla för 1 januari 2025 alltså. Det är någonting som ska hända innan dess alltså, som man förväntar sig ska hända, som inte är kompatibelt med vad som nu gäller alltså. Jaha, det är konstigt. Det är saker som måste göras innan på något vis alltså. Som inte går att göra efter när den här lagen kommer till. Eller ändringen ska jag säga så här. Säkerhetsskyddsklassificerade uppgifter som lämnas till en utländsk myndighet eller mellanfolklig organisation ska omfattas av ett internationellt säkerhetsskyddsåtagande som Sverige ingått med den andra staten eller organisationen, om det inte finns särskilda skäl för att sådana uppgifter ändå kan lämnas. Säkerhetsskyddsklassificerade uppgifter då, ska vi säga så här, får inte lämnas till en utländsk leverantör om inte Sverige har ingått ett internationellt säkerhetsskyddsåtagande med den andra staten och leverantören har godkänts genom en kontroll enligt den andra statens säkerhetsskyddslagstiftning. Ja, det där är ju rätt nytt alltså. Mm. Det här abolitionsgrejen, det där är speciellt alltså. Mm. Och jag vet inte om inte det här med vax och covid och PCR-tester och sånt där, kanske det kan ha att göra och bäring på den abolitionsgrejen också. Det kan vara så alltså. Det vet vi ju inte. För det är inte säkert att de talar om allting i de här sammanhangen. Det tycks ligga lite så att säga i själva paketet då i det här. Att man har det här för att kunna lösa problem som inte gick att lösa enligt de metoder som allmänheten kommer se som politiskt godtagbara. Det är därför man har det där ju. Ja. Och då kanske det, ja, sådär liksom. Men man kan tänka på det faktiskt nu. Sådär. Jaha, och som sagt, prishöjningarna vet ju inte, så då kanske det är bättre att sänka då istället. Ja, det är ju sommar och varmt då och nu ska det gröna stålet glöda här då uppe i Hitachi Energi, alltså för detta Hitachi ABB Power Grids, alltså går in i H2 Green Steel alltså. Och det är ju inget tecken på att det här är någon jättelyckad affär alltså. Man kan väl säga så här att det är kanske det här före detta då, ABB Power Grids alltså. Mm-hmm. Det är som det där med Hoverdammen, det verkar också något konstigt. Va? Verkar vara något konstigt. Men där finns det ABB så det både räcker och blir över, så det behöver man inte oroa sig för. Då kanske man kommer fram till snart då att när Las Vegas inte har någon ström då eller sådär. Ja, det blir ju som det blir alltså. Eller var det Los Angeles kanske, jag vet inte. Ja. Det är ju samma princip i alla fall. Mm. Det där med de där dammarna, ja. Mm. Får nog hoppas, jag sa så på föreläsningen i Västerås för ett antal år sedan, för det där kommer de aldrig släppa, sa jag då. Alltså, släppa. Det är ju ett av deras slutargument. Va? När, om ni jävlas liksom, så ska ni få se på Sagan om ringen. Över IG. Isengard och så. Med Saruman där. Änterna. Man släpper fram, släpper vattnet. Och det var väl, ja. Så, men det användes ju inte så. Alltså, det kommer inte att bli så. Faktiskt. Så vem är det som ska förlora pengar på det här och varför? Det är knappast någon ska tjäna på det. I den meningen, det tror jag inte. Ja.
Ja, det här med den själsliga ofärden och vad som egentligen gäller. Vi har ju då helt och hållet i princip gått över till att ägna oss åt det här geopolitiska utvecklingsspelet. Och det här själsliga har vi skrivit så mycket om, så det är ju liksom vad det är. Och bloggen finns där den finns. Och man läser inte ut det där med brårasket, det gör man inte, helt enkelt. Och det här med den själsliga dispositionen, alltså moralen, alltså den känslomässiga kompass utifrån vilken individen orienterar sig på hållet i omvärlden. Ja, det är vad det är alltså. Och som sagt, man kan inte uppleva någon annans känslor än sina egna. Det är så alltså. Det är så. Faktiskt. Mm. Så räddar du kärleken med relationsarbete. Och ja, så kikar vi då. Utan vi som i vår enfald trodde att man bara kan förstå andra genom sig själv. Alltså den dina självförståelsen. Det är ju det här. Man kan hålla på och gå i parterapi och greja bäst fan man vill alltså. Det bygger fortfarande på självbetraktelsen. Självkänslan. Utifrån självbilden. Mm. Och det här i sin tur handlar om känslogrundande värderingar. Det är bara så. Och ja, med ett visst mån av självförakt så, ja, då kan man inte lyckas med någon enda relation. Inte ens i förhållande till sig själv. Så är det. Självet tar för stor. Eller får för mycket stryk av egot, kan man säga då. Så, egot är ju en del av självet i det här. Och självet i sin tur är ögonblicksbilden av självet över tid alltså. Och där ändrar man, kan se lite som yin och yang, det svarta blir större eller mindre alltså, kan man se det som egot i det där. Men blir allting vitt så finns det inte alls. Det måste finnas en balans i det där hela tiden, och det får inte se likadant ut. Det måste bli en vågrörelse. Yin och yang är ganska bra på det sättet. Alltså. Så. Och så måste det finnas yttre referenspunkter. En liten punkt någonstans som man vet. Ja, en liten punkt vitt och en liten punkt svart också. För att relatera till vågrörelsen. Så, där. Så kan man tänka i det där. Ja, ja. Och ja, jag vet inte. Religionen som sådan är ju liksom ingen superlyck. Grej för utveckling, så att säga. Det är ju budord alltså. Det ska man ha klart för sig. Alltså det är 10 Guds bud alltså. Du skall. Det är imperativ vi pratar om här alltså. Alltså vad, känsla eller känsla inte. Det är bara skall här nu. Du skall. Ja, men jag tycker så här ju. Ja, det är fel. Du gör inte det. Nej, gör jag inte. Hur vet du det då? Är du empatisk? Kan du känna vad jag känner? Mm. Ja, ni förstår själva, det är lite tokigt det där alltså. Jaha, och Vladimir Zelensky har beslutat att återkalla den ukrainska ambassadören från Kanada, skriver den japanska publikationen Shukan Gendai. Och det beror på det faktum att den kanadensiska regeringen beslutar återlämna de här turbinerna alltså, som behövs för att driften av Nord Stream gasledningen då. Det här handlar ju om den 22 alltså på fredag. Och ja, för att sätta drift på Nord Streams gasledning igen då till Tyskland. Ottawa beviljar de tyska myndigheterna begäran att återlämna turbinerna till Gazprom så snart som möjligt, men Kiev motsatte sig det kraftigt och sa att de bröt mot antiryska sanktionerna. Och eftersom det här börjar lätta nu, bensinpriserna, oljepriserna, drivmedelspriserna börjar gå neråt och man släpper det här på det här viset, så ja, då får vi nog också räkna med att nu kommer farten att bli rätt påtaglig i det här. Nu gäller det att hänga med här alltså.
Riktningen är given alltså. Det är den vi har angett hela tiden. Alltså. Det ska hända för några större övergripande saker som man måste ha klart för sig att kunna leda så att säga, till saklig grund eller så med logiska kedjor alltså. Ja, och då har vi NATO, vi har EU, vi har det här med Israel och så vidare. Där. Mm. Och det handlar om den djupa staten i det här. Mm. Och krisen i Ukraina har skakat grunden för Tysklands energisäkerhet. I en sån situation är stabila gasleveranser via Nord Stream en livlina för det här landet. Enligt författaren förklaras hindren från den ukrainska regeringens sida när det gäller den stabila driften av Nord Stream av det faktum att Ryssland har minskat gasleveranserna genom Ukraina och ökat belastningen på Nord Stream. Det kan inte uteslutas att Kiev, som behöver pengar som luft, kan sabotera driften av rörledningen för att få mer transitavgifter. Och genom att ta sådana åtgärder reagerar Kiev med ondska för Tysklands bästa då. Som fortsätter ändå stödja Ukraina, konstaterar författaren. Europa har redan tröttnat på Ukraina och det kan bara vara en tidsfråga innan Tyskland och andra europeiska länder vänder ryggen åt en ukrainsk regering som inte uppmärksammar sina anhängares svåra situation. Alltså. Mm. Det är spännande det där. Ja. Oh. Passen också. Just. Ja, man vet ju inte. De kanske kan få svenska uppehållstillstånd allihopa. Ja, så det här nummer då kanske. Mm. Ja. Och oro för Ukrains korruption skapar frågetecken i USA alltså. Och det är ju väldigt märkligt. Eller kanske inte alls. Efter att flera ukrainska myndighetstoppar fått lämna sina poster, den amerikanska oron över Ukrainas långa historik med korruption väckts på nytt. Och det vill väl inte säga så lite. Jag tror att amerikanska residenter är inblandade. Det är också någon som missat det. Nej, det är det nog inte. Nej. Kanske de har alla uppgifter på det redan. Och det här så att säga, ska spela ut sig opinionsbildningsmässigt strategiskt. För att bädda för nästa steg i utvecklingen ur varje perspektiv. Sekventiellt alltså. Mm. Kan det vara så här eller? Är det liksom något annat sätt det här är på? Det är mycket enklare liksom. Det bara är vi slänger ut alla jävla muslimer så jävla alltså. Eller ja, bara ni ska få se allihopa liksom den här frimurarorden när man kommer här och bara okej. Och ska vi, alla som har gått förbi en gatuadress där det har funnits en frimurarlås, som ska vi, ja, eller att det finns folk som är frimurar inom den djupa staten med avseende på antalet tjänstemän som ingår i Stockholmsbyråkratin, att det finns frimurar ibland de här, ja, det finns en annan AIK och en Hammarbyare också, helt säkert, ja. Som sagt, den Ukraina födda republikanen Victoria Spartz, som gjort flera besök i Ukraina sedan kriget inleddes, har de senaste veckorna upprepat kritiken. Under tisdagen tillsatte president Zelensky en ny antikorruptionsåklagare, en position som varit tom sedan 2020. Men det var väl originellt gjort. Du, kan inte det bli lite latcho? Ja, inte förrän nu också. Jaha. Och så, samtidigt som det här med Nord Stream och Kanada och turbinen och hänger ihop. Är det planerat? Är det bara slump? Jag vet inte. Ja. Som sagt, och det faktum att Ericsson har så mycket makt över andra länders nätverksinfrastruktur och annat, andra kontrakt borde vara absolut alarmerande det här. Alltså Ericsson är helt förankrad i den amerikanska telekominfrastrukturen och kontrollerar 911 där, och det gör de naturligtvis inte i Sverige då och så vidare. Såklart inte, för då skulle någon ha sagt något då naturligtvis. Och i amerikanska fallet så är det faktum att Ericsson är ett utländskt bolag, svenskt alltså, då, innebär att det inte finns någon tillsyn till det här överhuvudtaget. De beter sig som de vill alltså. Mm.
Och det är ju klart att det är ju en sån grej som amerikanska underrättelsetjänsten måste tycka är jävligt hundra. Jättebra va. Och i sin tur så går det inte att åtala de här människorna från Ericsson i Sverige. Nej. Där har de ingen tillsyn och i Sverige blir de inte, är de inte, går det inte att göra något vad de än håller på med. Inte det är lite konstigt? Inte det är ett lite konstigt rättssystem? Vi undrar ju väldigt, väldigt intresserat. Hur kommer det sig att ingen jurist har kommit på det här på hela den här långa tiden? Är inte det åtminstone lite anmärkningsvärt? Bara pyttelite. Inget alls. Inget alls anmärkningsvärt alltså. Nej, nej. Då vet vi ju det. Det är bara... Så. Ja, ja. Ja, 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 ja. Och, ja... De är ingen, alltså ingen privat, de är en privat institution, alltså då gäller inte det här FOIA, alltså Freedom of Information Act, för dem då. De hanterar sin egen måndatainfrastruktur. Har ni hört talas om det här nyss? Och angående de här historierna med MSB och det här viktigt meddelande till allmänheten, alltså. Liknande AVS, alltså då ska man lägga till då att i det här med AVS, att det är ju Ericsson det där, alltså. Ja, Amazon Web Services. Tillsammans med Endpoint och cybersäkerhet som allt ingår internt genom Ericssons EMS eller Ericssons Management Systems. Och det här måste ju folk i en större utsträckning börja förstå. Det är ju problematiskt alltså. Och återigen, när man kommer till det här, hur kan det komma sig det här med abolition till exempel, det här rättssystemet, det här med monarkin och det här? Att vi måste ha kvar det. Men det här med sekretess alltså. Hemliga utskottet och... Ja, mycket märkligt det här alltså. Direktör, riksdagsdirektören. Ja, eller hur? Det är dags för fler att börja fundera på skillnaden mellan begreppet demokrati och republik. Och det här med monarki behöver man... Om man inte funderar klart på det snart så då kommer man få anledning till att göra det. Det var så säkra. Det är lidande som behövs. Det kommer att komma. Det är helt säkert. Det är bara frågan om hur mycket bevis som måste fram för att folk ska acceptera. Tvingas! Man kan väl säga så här. Den vågen av frivillighet i den... Ja... svenska mandomens mylla. Jaha, det kan man ju säga som det är helt enkelt. Ja, lite speciellt. Jaha, och i docka 1 på varvet i Pearl Harbor ligger en Los Angeles-klass ubåt alltså, och sen fyller de dockan där och de ska ut då. Det är mycket med den här Los Angeles-båten alltså. Förekommer i en roman av Tom Clancy. Ja. Den här Mark Ramius. Och... Ja. De kör upp mycket med den här US Military Update alltså. Ja. Faktiskt. Det där är lite sådär... man undrar om det är något som har tänkt till här kanske. Och det får man väl... nästan säga alltså att det känns som att det här med Röd Oktober till exempel har någonting med den här romanen, alltså har någonting med det här att göra, och sen fanns det ju den här boken också, sådana som de dagarna i Operation Garbo där och han Hugemark och det var ju ställan Bojerud också, så han med den här soldaten i 13 fanor, den här Eva Thor Grey där, och han som umgick med hans lite Lindgren, va? Så var det. Ja, det är konstigt det här alltså. Ja, det får man säga alltså, helt enkelt. General Patton har ju att göra med samma svängningar genom historien i det här. Man lägger upp då bilder på Patton som delar ut och en... till en överste löjtnant och ja, han som har hjälpt till då med sina rangers då
ja, hjälpt de allierade att ta då Gela på Sicilien alltså. Mm. Sicilien, Italien. Draghi. Leonardo. Mm. Valfusk i USA. Diktatorer. Mussolini. Volpi di Moserato. Det är någon som leker med namnen och orden här alltså. Hela jävla tiden. Konstigt. Mm. Konstigt. Men ändå alltså. Jaha, och det verkar då svårt i Zero Hedge att förstå det här med tillväxtkravet som kommer sig av ett räntebelastat betalningsmedel på många ställen alltså. Och då har ju ändå begreppet debt saturation i det engelska-amerikanska språket funnits ett tag till skillnad från det svenska. Och det handlar om ja, det här med att man kallar tillväxt för tillväxt när det egentligen handlar om att expandera skuldmassan. Och jag vet inte hur många föreläsningar och filmklipp jag har sagt det där på, men det är ju rätt många alltså, det måste man säga. Alltså, och, ja, det är ju konstigt att det ska behöva ta sån tid kan man tycka. Men man har väl haft en ordentlig nytta av det tycker man själv, och då vill man ju inte erkänna att man har varit en jävla idiot liksom. Oj, jag känner på det själv här. Oj, titta hela världen då. Så. Och jag ser bara, hur ska det gå? Ja, hur ska det gå? Helt enkelt. Det är sommar och det är varmt och det är svenska temperaturrekord visar man upp här. Och vi säger väl som farmor plägade säga, alltså att vädret har blivit så mycket sämre sedan det centraliserades till Norrköping. Med det sagt, på den tiden här var ur någonstans på, om jag kan ha varit början på 70- eller 60-talet kan jag rent då. Men i alla fall, för det fanns ju fortfarande sådana meteorologistationer, till exempel på helikopterdivision, berg och skolor och sådär. Så de höll ju på rätt länge, kanske en bit in på 80-talet i alla fall. Eller kanske till och med, jo, och sådär. Och ja, men sen var det viktigt att man skulle liksom inte ha olika väder mellan de här meteorologiska instanserna. Mm. Och då kunde man ju passa på att använda det när man ändå hade det liksom sådär. Mm. Det påverkar ändå humör på folk liksom. Mm. Och så vidare. Och det måste ju varit en skänk från gudarna alltså. Ja. Det här med att kunna påverka vädret. Mm. Geoengineering där. Mm. Månsod och så vidare. Mm. Ändra formen på jonosfären. Mm. Ja. Ändra jetströmmar. Mm. Ja. Sådär. Och som sagt, det är regnbåge över Los Angeles-klassen alltså på Navy Military Report också. Det är ju Rainbow over Los Angeles-klass. Ja. Los Angeles. Ja. Det är vad det är nu det här. Det är vad det är. Mm. Jaha. Det är, ja, klockrent står det här då. Gateway Pundit. Och Biden tänker nog deklarera alltså en nationell klimatkatastrof alltså den här veckan. Mm. Undantagstillstånd närmast. Och, ja, man kan säga så här att sett ur ett konstitutionellt perspektiv alltså för den amerikanska konstitutionen så det verkar inte tillrådligt alltså. Det verkar inte vara det. Helt enkelt alltså. Och jag vet inte miljörörelsen om den är så där särskilt bekänt av det ur sitt så att säga preferenskartesyfte då. Jag vet inte om det är så. Hur det kan vara. Eller? Nej, så det ser ut som det skulle kunna accelerera en smula. Då får vi väl gissa då på att det kommer in någon som ja,
det är ut med Kamala först, alltså, så kommer det in någon där då, och sen så sjuknar Joe till i demensen där, så han minns ingenting om någonting, va. Så blir det ett steg framåt för den inkomne där då, då. Och sen så måste det in en vice där då, då. Lustigt att man säger från amerikanskt håll, eller från vissa amerikanska håll då, att Hillary Clinton ska ställa upp mot Trump 2024. Det låter som lite priming nästan, va? Gör inte det? Känns som att man försöker lyfta lite grann sådär. Men så illa kan det väl ändå inte vara, va? Eller? Jag vet inte, men jag tycker det verkar väldigt långsökt, alltså. Ja, vi får se hur det blir med den saken. Det finns naturligtvis olika omfallsförlopp beräknade i det här. Så är det. Jaha, Rysslands president Vladimir Putin fick stöd för landets invasion av Ukraina från Irans högste ledare, står det där. Men det är Irans högste andlige ledare, Ayatollah Ali Khamenei, under tisdags besök i Iran, rapporterar AP. Enligt AP ska Khamenei ha sagt att om Ryssland inte hade attackerat Ukraina var det bara en tidsfråga innan landet själva hade blivit attackerat av NATO. Khamenei ska även ha sagt att västvärlden motsätter sig ett oberoende och starkt Ryssland. Och nu är det ju knappt några länder som håller med då, ja, Ryssland, utan det är väl bara lite kanske drygt jordens halva befolkning eller sådär. Så. Det är ju så. Och jag vet inte om petrodollarn är liksom framtidsvaluta, och Stockholmsbyråkratin är vägen framåt för utvecklingen och de här grejerna. Kanske det är dags för fler människor att förstå att de kanske har blivit lite lurade under hela livet. Det kanske är så. Kanske det är dags för de här juristkräken då. Mm. Och faktiskt då, det måste finnas rätt många som förstår att det här är ju för fan mer eller mindre helgalet, alltså. Det måste vara så. Borde inte de kunna liksom ha samlat ihop sitt gäng då och säga, men det här kan vi inte ha det liksom. Det är ju helt galknäppt, alltså. Jag menar, det måste finnas två kreditjurister i alla fall som fattar att det här systemet ska bli skuldmättat. En vet jag definitivt i alla fall. Oj ja, det vet jag. Mm. Ja, men han kanske tycker det är tråkigt att försöka minnas det. Jag vet inte. Och ja, Gazprom och Iran skriver då en avsiktsförklaring då om ett energiavtal, samtidigt som Ryssland då hotar Europas gasförsörjning med, ja, hur man nu ska, ja, se på det där. Men det kan ju vara både det ena och det andra där, beroende på vad man menar då. Men i väst kan man ju konstatera att det finns ju ingenting som inte lite hårdare sanktionering eller sanktioner kan åtgärda. Det är bara att gasa på där, va. Förr eller senare så kommer alltså befolkningen att vakna. Det är ju de som får den här skiten över sig hela tiden. Det är ju liksom inte Ryssland som drabbas av det här i den meningen. Utan det är befolkningarna i västvärlden i övrigt som är beroende av Ryssland. Mm. Och det här är ju naturligtvis ingenting som man inte har förstått från den djupa statens sida. Det är bara det att man har inget val. Man är tvungen att göra det man gör. För alternativet är värre. Det är så här det fungerar. Det här är planerat, alltså. Det är strategiskt planerat, och det är strategiskt planerat ur ett tillräckligt djupt planeringsperspektiv. Alltså vidden på perspektivet är tillräckligt stor så att djupet, alltså storleken på ostbiten eller vad man ska kalla det för, den blir tillräcklig för att det här ska leda dit man önskar, i mål. Ja, sådär. Och ja, vad ska vi säga? Oktober blir en intressant månad, och
som sagt, Elon Musk kan förlora första slaget där när en domare då bestämmer sig att det här ska köras i fast track eller fast lane eller snabbbehandlas kan man säga då. Och det här med den här Twitter-rättegången. Men det är ju som så med sådana här svärd. De är ju oftast dubbelägade alltså. Mm. Och då får man det i huvudet så kan det klyvas. Mm. Så är det också. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig för de som inte är insvurna i det där och förstår vad det där är för någonting. Det kan visa sig bli lite tokigt att det skulle gå så fort. Den första segern kan så att säga, ja, den kan ha varit dyrköpt. Där sågande man, ja. Och naturligtvis, det är i Delaware då. Dessutom, New Sweden. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju fantastiskt trevligt det här. Det måste man säga i alla fall. Och ja, det är ju liksom, ja, ett snabbt genomförande skyndar ju på resultatet i alla fall. Så kan man ju säga, sammanfattningsvis. Det är ju så, ja. Försvarsmakten, svensk man har dödat i strid i Ukraina. Och vad ska vi säga om det egentligen? Det kryper väl på lite grann här nu då, liksom så smått. Och ja, han var väl då, ja, flygbasjägare då tror jag. Den där, och löjtnant, i alla fall med. Mm. Det är som det är. Och som sagt, det här med Hoverdammen alltså, och det där är ju lite speciellt alltså, när man spränger dammar. Mm. Och tro att det ska bli något kräver ju det är någonting som, alltså det människan som trodde nog inte ens på, eller det där med att lyfta sig själv i håret alltså. Mm. Det förutsätter massa saker hit och lite massa konserter. Mm. Det handlar om optik, det handlar om att skapa bilder, förståelse för utvecklingsförloppens grunder och så vidare. Det är som det är. Ja, 1800 konservativa kräver att få välja Boris Johnson. Alltså omkring 1800 torgmedlemmar kräver att de ska ha möjlighet att rösta för Boris Johnson i valet av partiets nya ledare. Också. Och de har skrivit under en namninsamling som har skickats till partiets ordförande, rapporterar Independent. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Boris vet hur man spelar för att vinna. Det är vad vi ska säga. Så. Mm. Mm. Ja, det är lite speciellt får man också säga. Och Boris då, han hävdar då i Russia Today faktiskt att det här liksom själva Brexit-projektet alltså, det här är, ja, speciellt alltså. Och det hela är liksom djupa staten komplott mot Brexit, säger Boris Johnson plötsligt. Och vi undrar hur det kommer sig att den engelska premiärministern då, fortfarande är premiärminister då, att det är bara partiet han har gått ifrån. Ja. Partiledaren. Mm. Ja, det där är ju lite lätt så. Ja. Finns den djupa staten eller finns den inte alltså? Vi vet ju inte när de håller på så här så olika hela tiden. Försvarsministern pratar om djupa staten. Boris Johnson pratar om djupa staten. Mm. Och Donald Trump har pratat definitivt om djupa staten. Mm. Vem, det gör ju Erdogan också förresten. Mm. Men det där är ju konstigt. Faktiskt. Ja, alltså Storbritanniens premiärminister Boris Johnson hävdade i parlamentet på måndagen att Labourpartiet och den så kallade djupa staten skulle försöka återansluta sig till Europeiska unionen när han lämnar sitt uppdrag i september. Labourledaren Keir Starmer kallade Johnsons kommentar villfarliga. Ja, ja. Ja, som sagt, det är lite konstigt det här alltså. Ja. Vissa människor kommer att säga att när jag lämnar ämbetet att detta är slutet på Brexit och
Ja, ledaren för oppositionen och den djupa staten kommer att segra is och komplott och dra oss tillbaka in i linje med EU som ett förspel till vår eventuella återkomst. Ja, förklarade Johnson före omröstningen alltså. Jag vet inte. Populariserade USAs före president Donald Trump i den djupa staten en fras som används för att beteckna de legioner av regeringsbyråkrater, underrättelsetjänstemän och medhjälpare som, trots att de är icke-valda, arbetar för att forma politiken. Trump anklagade upprepade gånger de här tjänstemännen för att arbeta för att stoppa hans agenda under hela hans presidentperiod. Ja, det var väl själva grejen att exponera just att de har gjort det alltså. Och nu finns det dokumenterat. Och nu ska det så att säga väcklas ut till allmän förståelse. Det finns det dokumenterat. Och det är ju naturligtvis så att man har sett till att det här ska räcka ända till mål. På så många punkter som möjligt. Alltså ur så många perspektiv som bara är möjligt. Och där är det oerhört viktigt alltså att vi gör det vi ska i det här. Det finns ju liksom inget annat. Man ska inte tro liksom att det finns en massa så att säga, handlingsfrihet i den meningen. Det är ju så att säga, det är de marginaler som finns i de som är. Det är ju inget annat. Det har man inte kunnat göra någonting åt. Faktiskt. Och vi spelar då en roll i de här. Precis som i USA eller någon annanstans som ser att den här typen av strömningar existerar. Och som sagt, legioner är det tal om. Och det lär ju inte vara mindre i landet bakom stormaktstiden på 1600-talet. Det tror inte jag alltså. Nej, det tror jag inte. Faktiskt. Ja. Det är vanföreställningen tar aldrig slut, säger jag, tycker den här stormen. Och vilken lättnad för landet att de äntligen lyckades sparka honom alltså. Ja. Det där är ju väldigt, ja, det är som det är egentligen. Jaha, och vad ska vi säga? Ja, jag tror vi tar inte så mycket mer om. Vi kan ta lite snaskigt istället. Expressen då, och ja, Putins vrede, älskar innan gravid igen alltså. Och ja, han vill inte ha flickor, skrev man i någon annan då tidning, och det var Aftonbladet då kanske. Ja, det är ju som det är alltså. Hur ska det här kunna sluta? Ja, faktiskt. Och ja, när skuldmättnaden är global och dollarn tappar som världsvaluta. Förtroendet är det enda som håller en västvaluta vid liv, men det tenderar att sjunka tillsammans med globalisterna då givetvis. Och ja, Kina dumpar amerikansk skuld, data från USAs finansminister, och Pekings innehav av amerikanska värdepapper har minskat med nästan 100 miljarder dollar på 6 månader. Och ja, vi får väl se vad det blir av allt det här alltså. Det kan ju bli lite speciellt alltså. Eller kanske bara det går till sig liksom igen. Och så börjar allt funka som förr igen liksom. Och vänt i häcken har det på sig. Men hänt i veckor kanske. Allt det här kommer bli som förr liksom. Gräset grönare, vågorna högre. Om bara. Vi kör lite partisering, polarisering på det. Ja. Är man vaken så är man vaken. Om man inget mer att lära, är man Gud. Ja. Det är bara det sura. Varje dag är samma jävla besvikelse. Kommer det något nytt man inte känner till? Fan alltså. Det där är också viktigt, konstaterar man då. Som en bäsk dryck som ska säljas liksom. Ja. Var inte Gud idag heller. Fan också, jag trodde det. Jag var på gång och började tro det på allvar alltså. Ja.
Och president Biden, eller under här, resident underrättelseporslin, lovar att stödja Ukraina så länge än kräver. Alltså, hans administration har redan spenderat 8 miljarder dollar bara på militärt bistånd, skriver då The Economist här. Och ja, men nästan 6 månader efter utbrottet av fientlighet som riskerar att eskalera till en utdragen konflikt börjar även Bidens nära medarbetare undra om Amerika snart kommer och kanske borde tröttna på det här alltså. Och ja, det vet man ju inte riktigt sådär. Mm. Det där är det risk att det blir ändlöst krig av det här? Har de erfarenhet av den amerikanska befolkningen? Jag vet inte, kanske det. De kanske kan sätta sig in i den här prylen alltså. Jaha, och jag vet inte heller om så att säga, det kanske byggs upp för en catch-up-effekt här också. För det är ju lite grann så där, svensken är ju allmänt klen då med den själsliga resningen. Så jag vill inte gärna stå själv alltså, utan man står inte gärna ensam mot en garanterad övermakt, men kör på ändå liksom, för man har ingen bättre för sig. Ja. Det är inte svenskt alltså, utan det är rädd för döden och hela programmet alltså. Mm. Ja, det är inte, man behöver liksom inte ha dödslängtan, så det är inte det jag säger, utan men det får ju finnas rimlighet i saker och ting i det här. Och som sagt, det här med Sveriges Radio och det här, vad var det där för något egentligen? Jag tror ändå på det här med de här lagarna. Mm. Och informationshanteringens roll i det moderna kriget. Alltså, tänk dig mycket grejer som hänger på den här informationen. Alltså det är 80% av hela det moderna kriget. Ja, det är konstigt de här. Mm. Abolition, ja. Mm. Ja. Och svenska myndigheter server flyttades till Stuttgart 2013 alltså. Ja. Vad stort kan det vara? Där är de här. Det var dit de här. De här. Leonardo som jobbar med Ericsson. Det var också Stuttgart. Eller hur var det där? Det var för någon server där på. I Stuttgart också. Ja. Mm. Ja, konstigt. Det bara försvann. Ja. Mm. Finns inte längre alltså. Jaha, och Storbritannien påstår, alltså det brittiska försvarsdepartementet säger då att Ryssland använde 6 arméer. Och det här är lite spännande faktiskt då, för ja, det var stora förband och det här med ursprungligen avsett att omfatta 10 000 soldater då alltså. Och man kan väl säga att 10 000 soldater är ja, 2 brigader då ungefär. Och det här är ju väldigt så. Och nu kommer de senaste uppgifterna på att man ju använt storleksordningen kompani. Eller kompanier alltså. 100 man eller sådär kanske. Mm. Det här är mycket speciellt alltså. Ja, det är bra att känna till lite grann om det här med lista över militära taktiska begrepp. La vi upp som länk i det här då. Och det kan vara bra att veta och känna till det här nu faktiskt. Det är nog ganska bra. Det här med att inte känna till det, det verkar helt dåligt. Faktiskt. Helt enkelt. Mm. Ja. Och ja, som sagt. Man blir ju lite matt i det här. Och det är lite oturligt det här med Estonia, Lettland och Litauen och Polen och Tjeckoslovakien. Eller Tjeckien, Slovakien, Ungern, Rumänien, Slovenien, Kroatien, Montenegro, Albanien, Nordmakedonien och Bulgarien alltså. Mm. I NATO. Mm. Jag får göra sådana här som Spetterklubben hade då. Man försökte gräva bort Skåne från Sverige alltså. Mm. Jag ger det tillbaka till danskarna. Ja. Ja, jag vet inte, ja. Sådär alltså. Och den ryska militären har fått nya prioriteringar, eller ny prioritetsordning i Ukraina. Man skjuter då på ja, indirekta eldenheter, alltså som artilleri och såna här grejer istället. Mm. Och ja, det är väl bara att konstatera att det
är säkert en bra idé helt enkelt. Och kineserna varnar då USA nu för det här med territorium och ja, Taiwan där och Ukraina kan det vara någonting kanske. Ja. Och hur egentligen är det där med Taiwan? Var det inte någon sån här One China-avtal som fanns? Finska. Ja, Peking lovar att försvara sin territoriella integritet efter att Washington har godkänt ett stort vapenavtal med Taiwan då, som alltså är en del av Kina. Men då gör man separat avtal där alltså. Jaha, det låter som någon beväpnad miliser i så fall. Men det blir det, om det nu tillhör Kina då, det som man har skrivit på är från alla håll i princip då. Ja men... vad är det då för något det här? Är det en invasion då man gör någonting? Vad är det för förutsättningar? Rättsligt. Man kan säga så här, i Sverige ens ett land. Det är vad fan man kan fråga sig. Det kan man ju fråga sig. Ja. Det är lite så där helt enkelt. Indiens centralbank vill förbjuda kryptovalutor på grund av deras destabiliserande effekt på penning- och skattestabiliteten. Och ja, som sagt, vi ska väl inte föregripa det där så mycket. En tid, en omfattning, en avsikt. Så kan vi säga. Och så kommer sen det bli något annat. Så. Och ja, som sagt, man har en idé om att ja, köra lite gassamarbeten med Kina från rysk sida alltså, det kan man väl säga också i det här. Och inflationen ger högre studiemedel och pension, det kan man inte, kanske man ska inte skratta åt det där, men i alla fall. Och Erdogan är väl inte så där förtjust i svensk NATO-inträde när det kommer till kritan alltså, han tycker att vi kanske inte sköter oss så där jättebra alltså. Faktiskt. John Cleese och Titanic är alltså i Sundsvall samtidigt alltså. The Holy Grail där, och så var det någon som drog till med i det här. Och ja, jag vet inte egentligen. Det är faktiskt lite speciellt nu alltså. Det blir ju bara liksom snävare och snävare. Tajtare och tajtare. Och det är väl inte utan att man tänker sig, fan, lyssnar de på mysen alltså. Och det gör det naturligtvis. En del lyssnar på mysen faktiskt. I sådana här sammanhang. Inte kanske de högst upp. Alltså, men någon som har till uppgift att se till vilka strömningar som rör sig. I olika sammanhang. I det här. Det håller man reda på. Helt jävla säkert. Och ja. Med det så kan man väl säga att vi hörs senast. Och syns senast på fredag. Och vem vet om vi inte kan få, ja, med någon i bild där då. Alltså det skulle kunna gå för sig, jag tror jag. Vi får vara lite pedagogiska kanske på resan här fram till dess. Sådär. Men vi får väl hoppas det. Kan vi med om något kul. Och ja, jag önskar er en fantastisk peak lördagskväll i det här värme. Böljan beroende på klimat, mördare klimatet som ja, ni såg själva ingressbilden. Jag tycker det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Ja, vi hörs senast på fredag. Trevlig onsdag kväll.